hö med sommaren. Tjock, då var det höst igen med samma gamla tråkiga attribut. Och det är väl inget nytt att det blir höst, men inte heller någon tröst att veta man har mått så här förut. Jag drar halsduken allt hårdare runt om min hesa hals, tills jag plötsligt inser att jag knappt kan andas alls. Det är väl inte det att något gör mig ledsen, det är väl mera det att inget gör mig glad. Så var god ta plats på nedstämdhetsexpressen, en enkel resa mot melankolia stad. Visst borde jag ta mig i kragen, leva ut och fånga dagen, festa till jag borde prova bungyjump eller nåt. Var här och nu och mitt i livet, men själva initiativet sitter märkligt fast som i en kramp. Så jag tror att det blir jag och tvn även denna kväll. Det känns för övrigt ganska skumt att gråta i en karusell. Blir mest beklämd utav upplevelsestressen. Visst vill jag vara med om, men vet inte vad. Så här kommer jag med nedstämdhetsexpressen i 150 knyck mot melankolia stad. Du ser tröttheten ditt hjärta rymmer, just den typen av bekymmer, ja det lider många människor av idag. Men du har svårare för att beskriva vad som är det positiva med att det finns fler som mår som jag. Och du, jag skiter i om jag är en av hundratusental. Det gör ju inte mindre ont för att smärtan är normal. Själva omtanken ökar bara pressen. Det smakar skuld om varje kopp med varm choklad. Man har en egen vagn på nedstämdhetsexpressen. Man reser ensam mot melankolia stad. Du säger att du saknar mig. Jag saknar saknaden i sig. Hur vackert och hur fult allting var. Och när allting kommer i kring är ju allting bättre än ingenting. Men ingenting är just allting jag har kvar. Och nu känner jag hur tåget saktar av och stannar till. Jag reser långsamt på mig, det vill inte att jag vill. Men vi är framme vid den slutliga adressen. Dags att ta plats i skuggfigurernas parad. Ändå håll plats för nedstämdhetsexpressen. Vi är framme i melankolia stad. Så här går jag genom gråa gränder, över askbeströdda stränder, tunga steg i stilla stånden höst. Genom tjock och klibbig dimma, var minut känns som en timma, när jag plötsligt minns det sista av din röst. Du sa det här inget avsked, för när du väl kommer dit, ja då kommer du att minnas, du är bara på visit. Jag vet ditt hjärta är så tungt att det vill fly ditt bröst, och just nu är det kanske ingen lindring eller tröst. Jag finns kvar på andra sidan av processen. Du ska återvända som du alltid gjort. Det går returresor med nedstämdhetsexpressen, och de går stadigt men inte lika fort. Ja, de går stadigt men inte lika fort.